Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och Sporthallen Sundsta. Och vi träffar Kristin Ullén, Helton, välkommen. Tack så mycket. Du har ju haft några fina säsonger här, Helton, men du kan väl berätta hur du kom in på handboll? Det började med att min bror och min syster spelade och så tyckte de att det var roligt och så kom jag in också. Och jag fastnade också för det, inte riktigt direkt, men det var fotbollen först länge, men på senare år har det bara varit handboll. Så nej, men det har hållit på länge nu. Du kommer från dig och där är ju brukspojkarna starka. Ja, det blir ju så. Det har varit jättestort där och det här var häftigt att gå på dam- och herrmatcher redan när man var liten. Så man rycktes ju med redan då. Mm. Du gick emellan handboll på vintern då, och så fotboll och sommaren. Ja, precis. Det var hela lag gjorde så i stort sett. Så det var bara att hänga på. Nu började du satsa hårdare på handboll då? Det var när jag gick till Helton var det ju. Då hann jag inte med så mycket mer. Men det var ju min femte säsong nu, så det var ungefär då. Det har hänt mycket. Mm. Ja, vi har hunnit med mycket på de här åren. Vi har kvalat ett par gånger och nu är vi i elitserien och har även gjort ett år där. Så det går uppåt i alla fall. Mm, hur känns det själv så här då när du får kalla dig för veteran trots att du är väldigt ung? Men hur har det känts här med ny tränare och så? Ja, men det känns jättekul. Och jag tror vi var i behov av en ny start och det har vi fått nu. Och nu när vi har kommit igång och tränat och så känns det jättebra också. Och jag tror det har varit nyttigt för oss att få med ett år i ryggen nu. Och sen även några nya ansikten, så det ska bli kul. Mm, det var ju på gång att din syster till att börja med skulle flytta härifrån i våras. Och du var också lite grann på gång. Hade det inte varit svårt att se vad som händer här nu då? Ja, det hade ju såklart varit. Det fanns ingenting att tveka på eller? Nej, precis. Vi var lite veliga där ett tag, men det var jätteskönt att ta beslutet. Och sen dess har vi bara siktat på det här, så det är kul att kunna satsa här. Mm, vad tänker du om vintern då? Jag tror det blir tufft, men jag tror det finns många matcher som vi kan hämta poäng i. Så att, jag tror det blir en bra elitserie med några nya ansikten som har varit ute och varit proffs i några år och kommer tillbaka till både Skuru och Sävehof. Och sen för våran del så tror jag att vi kan ha jättebra nytta av att vi har varit där ett år innan och kan ändå ta till lite rutin nu. Så det är många av oss som har varit med ett år nu, så det känns bra. Din egen då? Du har väl en egen målsättning, misstänker jag. Du är ju kontringsspecialist, kantspecialist, snabbast i lag får jag lov att säga. Och vad tänker du själv då? Är du ute efter en nivå till nu då? Ja, det är klart. Jag känner väl att jag har mycket att hämta fortfarande och att jag kan bli noggrannare och hålla en bättre nivå, liksom, en jämnare nivå. Och sen samtidigt som jag tror att laget har mycket att hämta också, i och med att vi har varit lite kort om folk och sådär. Så jag tror att det är jättenyttigt för oss att få komma igång och köra många försäsongsmatcher. Så tror jag att vi ska vara bra redo sen i september. Mm. Du och din syster här då, och Linda Johansson som slutar nu då, och någon mer kanske. Frida har ju kommit in också, Alm här på sista året. Men ni har ju bildat en stomme här lite grann i laget som är med år efter år. Och känner du att ni är med och sätter lite nivån för gruppen kanske också då? Att de som kommer hit, de vet ungefär det här gäller då, va? Ja, jag tror det är viktigt, för vi vill ju spela samma spel allihopa. Vi trivs med mycket fart och fläkt och... Och sen tror jag tänker med träning och såna här saker. Ja, jo, men det tror jag också är viktigt att vi. Jag tror det är viktigt att vi har haft en stomme nu, så att folk känner sig trygga när de kommer hit, och jag hoppas det i alla fall. och sen är vi väldigt tajta utanför plan också, så vi pratar mycket handboll och så vi känner och tycker samma i mycket så.
Kristine Lén, stort lycka till här i vinter då, och till er andra. Ni följer väl Glimt på sociala medier, Facebook och Instagram. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.